Man kan ju rannsaka sig själv och fundera på vad man tänker när man möter någon som är funktionshindrad. Tänker man stackars honom eller henne? Eller tänker man tur att inte jag i alla fall? Eller möter man bara personen utan att tänka så mycket på handikappet? Ikväll ska jag möta CP-skadade Sari Nyqvist som kämpar mot diskriminering av funktionshindrade. Hon kräver respekt och tolerans. De snackar mycket, de är korrekta och lite tråkiga. Visst vore det väl kul om våra samhällstoppar och politiker kunde släppa lös och dra ett skämt ibland. Men kan de det? För det är väl egentligen inte så kul när en domare tycker att hans sexbrottsdömde kollega har djupa kunskaper i ämnet, eller? Kan det vara så att rennäringen går mot sin undergång i Sverige? I Härjedalen har redan ett par hundra skogsägare förbjudit renar på sina marker. Och vad säger ni att samerna förlorar sedvanerätten till vinterbete för sina renar? Är det ett exempel på att Sverige diskriminerar ursprungsbefolkningen, alltså samerna? Skicka in sms med frågor och åsikter om det här. Ja, ni är välkomna till Sommardebatt och till båten i Umeå. Där inne sitter Helena beredd att prata om humor. Precis. Får man säga att en domare som har begått sexbrott har djupa kunskaper i ämnet? Ja, det kan man fundera efter det uttalandet och en del andra grodor som hoppat ur munnen på maktens män och kvinnor under den senaste tiden. För finns det egentligen någon plats för humor i politiken och i samhällsdebatten? Det ska vi prata om nu. Mats Knutsson, politisk reporter på SVT. Får du skratta ofta när du går omkring i riksdagens korridorer? Nej, allt mer sällan skulle jag vilja påstå. Jag har ju gått i riksdagen sedan i slutet på 80-talet och det blir tråkigare och tråkigare politiker. Och det är kanske inte så konstigt egentligen, för när politiker skämtar då går det ofta väldigt illa. Det blir snabbt så växer en opinion mot dem och det blir ett farsligt liv och så tvingas de be om ursäkt och sen aktar de sig väldigt noga. Och numera tror jag att alla som medietränas får rådet skämta inte, det blir bara fel. Så du menar att de åker ut helt enkelt för att de skämtar bort sig? Ja, men tänk, om man tittar på den regering som sitter nu, de två stora skämtarna i den regeringen, det var Björn Rosengren och Jan O. Karlsson, och det räcker med att säga de namnen så börjar folk skratta. Och de finns inte kvar. Och ett viktigt skäl till att de fick gå, det var just att de skämtade för mycket och det blev för mycket liv om det här. Mm. Ann Westin, ja. Vilka politiker tycker du att det är kul att skämta om? Alla politiker som säger något roligt eller som gör bort sig är roliga att skämta om. Finns det många sådana tycker du? Eller håller med Mats om att det blir sämre och sämre? Men till exempel Jan O. Karlsson, när han sa så kunde man skoja om det. Och Göran är på sitt sätt, Göran Persson kan man skoja om det. Det är mer hur man är, sen kan man ju skoja om hur personen ser ut och är och pratar och så. Men just annars spelar det ingen roll vilken politiker det är så. Men det är ju de mest kända om man säger, som Göran Persson, Lars Leijonborg. Mm. Typ. Vi ska börja och titta på ett exempel på en politiker vars uttalande både upprörde och roade. Jag hade också en härlig syster till min mormor som bodde i Kanada. Hon bodde med en häst där. Jag tyckte det var underbart. Låt människor leva med vem de vill, hur som helst. Jag har inga synpunkter på det. Men var hon ihop med hästen? Nej, men det sades just att hon levde ihop med hästen. De levde väldigt nära. De levde i några skjul där uppe. Och det var en nära relation. Och det verkade vara lyckosamt för båda. Mm. Ja, men jag kan inte låta bli att skratta när jag ser det. Jag tycker det är jätteroligt. Men det blev ju så fel. Men jag tyckte det var jättekul sagt som man hörde nu alltså. Och det lät, man hörde på honom själv att han hade väldigt roligt när han höll på att berätta om det. Men han fattade nog inte hur fel det blev sen. Mm. Nej, för att han var ju väldigt medveten om vad han sa. Det här är ju ett exempel på de överlagda skämten. Alltså att man planerar väldigt noga att nå ut med ett budskap. Man väljer då att försöka klä det i en lite mer skämtsam ton. Han upprepade det här flera gånger för att vara säker på att reportern verkligen fick med det på bandet. Så att det var inte så att han insåg att han hade sagt något dumt, utan det var först när reaktionen man kom. Så du tror att det var helt medvetet? Han försökte skämta alltså? Ja, han försökte. Man hörde att han själv tyckte att det var väldigt, och man hörde på hans röst. Nästan själv började askarva så att han sa det här om och om igen. Mm.
Men betyder det alltså att det funkar inte för politiker och samhällstoppar idag att dra ett skämt? Det funkar bara om det så att säga är ett skämt om en själv eller om den krets som man själv tillhör. Men man kan inte skämta om andra grupper utan att man löper en väldigt stor risk att nästa dag står vid skampålen. Vad tror du om det? Funkar det? Kan politiker skämta om vissa ämnen? Jag tycker absolut att det måste bli mer humor i politiken, att man måste kunna skoja. Det känns som att om man jämför med förr i tiden, om jag tänker när man hörde, jag har faktiskt hört Tage Erlander, och då var jag 10-11 år och han var en jätterolig gubbe. Och det var många som kom och tittade och lyssnade på honom och tyckte det var kul. Och han sa säkert saker som man idag kanske skulle ha skrivit om. Men då, man belöser inte det. Media var inte på så på det viset som man är idag. Idag går man ju på medieträning bara för att man ska vara rätt och säga rätt och vara korrekt och så. Och det blir, jag tycker det blir tråkigt. Jag hörde en debatt igår här om arbetslöshet och om det här med Försäkringskassan och så. Och det var så, alltså när jag hörde det var så, jag ville banka huvudet i bordet, så jag orkar inte höra mer. Det var så tråkigt alltså, rent ut sagt. Jag skulle vilja ha, men jag förstår att det är svårt. Ja, ett bra exempel på att tiden har förändrats, det är ju Gösta Bohman. En politiker som idag hade sagt det han sa på 70-talet, hade tvingats lämna posten som partiledare. Han talade om svensk biståndspolitik och bostadspolitik som att man i sydliga länder klarade sig på banan och man bodde i plåtskjul. Det blev visserligen ett himla liv om det, men han blev också folklig på kuppen. Idag hade en partiledare som sagt en sån sak fått avgå direkt. När han pratade i en jämställdhetsdebatt i mitten på 70-talet och sa att det fanns naturliga olikheter mellan män och kvinnor, och fick frågan av en kvinnlig motdebattör, vilka då? Ja, då sa han, ja, men vi kan väl gå upp på scenen du och jag och klav oss nakna så får folk se hur vi ser ut. Så det hade man, kan man inte säga idag. Men beror inte det på att det är olika saker som är tabu i olika tider så att säga? Jo, och också att politiken har blivit mer och mer politiskt korrekt. Att kraven på en politisk korrekthet har blivit allt större i svensk politik. Mm. Och då blir det väldigt tråkigt, ja. Eller hur? Ja. Mm. Ja. Härom veckan så fick uttrycket djupare kunskapet i ämnet en ny innebörd. Det var alltså domaren Bo Svensson som uttalade sig om sin sexbrottsdömde kollega Leif Thorsson. Han sa att det var möjligt för honom att jobba med sexbrott eftersom han numera har väldigt djupa kunskaper i det här ämnet. Och sen förklarade han det här med att det var ett skämt. Mm. Vad tror ni? Var det ett skämt? Jag antar att han ville vara lite kul där, men det var helt fel ställa, fel position och fel... Ja, men komiker har sagt det, okej, men han kan... Jag känner, nej, han kan inte säga så. Varför inte? Nej, därför det känns som att man skojar bort en sån allvarlig grej, alltså, på något sätt, tyckte jag. Nej, han kan absolut inte säga en sån sak. Men det är det vanligaste sättet om man tittar på när skämt kommer till, så är det personer som är hårt trängda. Det vanligaste är inte att politiker planerar att vara roliga, utan de blir oftast roliga när de är hårt trängda mot väggen. Mm. Till exempel här. Ett annat exempel var när Mona Sahlin använde sina kontokort och tog ut pengar privat på regeringens kort. Då sa hon lite skämsamt att jag såg det som ett förskott på lönen. Och det blev naturligtvis ett herrans liv om det. Så att det är just de situationerna. Eller Björn Rosengren, när han hade varit på Tabu. Och han sa att han visste inte vad han hade varit. Det var rökigt. Och sen när de hade diskuterat lite till så sa han att ja, jag trodde att det var en väldigt avancerad nattklubb. Men det är ingen porrklubb. Och det här var ju skämt. Men det var sånt som provocerades fram för att han var så hårt pressad av liksom skandalen i sig. Men grejen med honom, alltså det när han sa det så ångrar han sig precis efter och sa skriv inte om det. Och naturligtvis så skrevs det om det och bara ho så. Och han var med ursäkt efteråt och sa att han skulle gå på medieträning. För han hade ingen medieträning. Men du, Bo Svensson här, han förklarade ju efteråt att det här berodde på att han var göteborgare. Och ja, göteborgare har sån här humor. Du är ju också göteborgare. Men det kunde jag känna. Ja, men skyll på det. Hallå. Det är liksom, ja. Mm. Det tyckte jag var lite välkomna undan där. Men folk skyller på allt möjligt i sådana här lägen. Ja. När Stig Malm så myntade det här uttrycket fittstimmet, som jag har blivit känt i andra sammanhang senare, så blev det ju en fruktansvärd skandal och Socialdemokratiska kvinnoförbundet krävde hans avgång. Då började han ju skylla på sin chaufför. Att det var inte han som hade sagt egentligen, utan när han åkte bil med sin chaufför så hade chauffören sett Margareta Winberg. Och då hade han sagt detta fittstim. Och sen hade Stig Malmsson bara citerat sin chaufför. Så att det finns ju
hur många sätt som helst att skylla ifrån sig de här lägena. Och det är oftast det som gör det här till skämt som lever vidare sen i minnet hos folk. Att man inte hanterar det efteråt. Precis, alltså. Ja. Mm. Mm. Men hur hanterar media det här? Hur tycker du att de här grodorna som kommer? Ja, men det, ibland tror jag kanske att man, alltså som man är sten, man belyser det liksom, och verkligen och håller på och tjatar om det och visar upp det. Att man inte låter vissa saker bara få vara. Och till slut vågar ingen skoja. Det är ingen som vågar skämta för att man vet att ja, då kommer det i tidningen och så kommer folk att bli förbannade och så blir det. Man kanske, vissa saker kan man kanske låta bara. Det beror på vad det är förstås, men jag tycker att man ska vara lite mer öppen. Annars kommer vi aldrig få några roliga politiker. Mm. Blir det inte liksom pseudodebatter hela tiden på grund av att media kör de här om och om igen? Man diskuterar Absolut. Inte det egentligen här. Absolut, man fokuserar på små saker egentligen. Dock inte alltid. Alltså när det gäller, det finns ju en del allvarliga felsägningar eller skämt som man måste ta upp och kritisera och ifrågasätta. Men det är klart att vårt sätt att hela tiden försöka nagla fast dem som skämtar, det gör ju att de andra politikerna vågar ju inte längre. De vågar inte ta ut svängarna. Och det är därför de går på massmedieträning. För att man inte, för man ska komma, inte skoja för mycket, helt enkelt. Tror jag. Hjälper det? Ja, det gör det. Det är ju jättetort och tråkigt. De som inte har gått i sin märke. I det här fallet med Bo Svensson, om den journalisten som intervjuade honom uppfattade att han skämtade, har man då som journalist, tycker du, ett ansvar att berätta det för läsarna och tittarna att det var så? Alltså det är ju svårt för mig, jag var inte med. Däremot så anser jag att en chefstjänsteman i det här läget kan inte skämta om en sån sak. Det är inte ett skämt. Och det tror jag inte någon som har hört eller läst det här har uppfattat det som att det är ett skämt. Utan det är betydligt allvarligare än så. Mm. Mm. Vi ska titta på ännu ett klipp. Finns det mycket att vinna på att gå ut och säga vem av er som kommer bli Sveriges statsminister om ni vinner nästa val? Och vi har på vägen dit och kommit överens om att ta på med den rollen. Det här är lite annat typ av skämt. Göran Hägglund driver med sig själv och med möjligheten att han faktiskt skulle kunna bli statsminister. Vad bra att du sa vad han hette, för jag hade glömt bort vad han hette. Okej. Ja, så pass. Tycker du att det var kul det här då? Ja, men det tycker jag. Det tycker jag var roligt. Mm. Och folk uppfattar det och det, alla skrattar och kul och ingen tar illa upp. Du sa att du inte riktigt minns vad han hette och så här. Är det här ett sätt då för en lite tråkig politiker kanske att faktiskt bli lite mer poppis? Ja, absolut. Det tror jag. Jag tror att det är. Jag måste berätta, jag hörde Reinfeldt som hade någon debatt med Thomas Östros, och det kändes som, oj, har han gått någon stå-upp-kurs eller någonting? För han hela tiden upplägg på en gång, folk skrattade och tyckte det var jätteroligt. Och Thomas Östros försökte hänga på där lite och det gick inte lika bra, och så kommenterade då att han har varit, Fredrik har varit med i amatörteater i ungdomen och det såg man och sådär. Men jag kände direkt, man lyssnade till och tyckte det var lite spännande och roligt för att det hände en massa saker. Ja. Så att. Men det här med Hägglund, det är ju ett typexempel på att du kan skämta om dig själv. Det här var roligt för att många med dig inte känner igen Hägglund. De vet inte vem man är, och partiet är litet och nästan uträknat, ja, och precis. Folk skojar om det. Han kan gå upp och säga en sån sak. Hade Fredrik Reinfeldt gått upp och sagt något liknande, då hade det inte varit kul, för då hade det varit... då hade det varit politik på allvar. Då hade ingen skrattat. Då hade han förmodligen kritiserats för det här. Kommer Hägglund att vinna poängen på det här då? Kommer han bli mer populär? Ja, om han når igenom. Hans problem är att han sällan når igenom den politiska debatten. Att han helt enkelt inte syns. Han får passa på att göra såna här grejer. Och det kan jag säga, även som komiker så är det så. Man jobbar bäst i underläge. För i överläge får du mycket svårare att få publiken till exempel. Så att det är en bra grej. Han gör jättebra det. Hur blir det i framtiden då? Blir det mer eller mindre grodor och skämt i politiken? Ja, det är så. Jag hoppas det blir mer grodor så man får lite kul. Men jag vet inte, med tanke på att det blir så väldigt i pressen så där kanske. Men tror jag, jag tror det blir färre. Risken är stor att vi får en riksdag som mer och mer är Bosse Ringholm-kopier. Men man kan ändå hoppas på att det sker en förändring, att även icke-politiska broilers kommer in i det här och försöker göra det kul. Man kan ju ha det i den här massmedieträningen också kanske.
Att dra ett litet skämt ibland. En liten komikerkurs. Ja. Vi hoppas på det. Ja. Tack så jättemycket båda två för att ni var med och pratade med. Sari Nyqvist är journalist och har nog blivit mest känd som reporter i Sveriges televisionsprogram CP-magasinet. Annars jobbar hon som tidningsredaktör och driver också ett eget företag. Sari har en CP-skada och sitter i rullstol. Hon ser det som sin livsuppgift att hjälpa människor i samma situation, att kräva respekt och tolerans. Sari har bland annat deltagit i demonstrationer där unga handikappade kedjat fast sig vid bussar. Detta för att visa på hur funktionshindrade diskrimineras i samhället då många platser inte är anpassade för dem. Mahatma Gandhi har gjort stort intryck på Sari, som säger att hon med icke-våldsmetoder vill vara ett vapen mot diskriminering för mänskliga rättigheter. Hjälpa dig upp för trappen hit på båten, och du kunde inte bo på det hotell vi brukar använda oss av för att de inte har rum för funktionshindrade. Händer sånt dig ofta? Ja, ganska ofta. Det gör det nästan jämt. Man måste alltid kolla upp innan om man ska någonstans, om det går att komma in med rullstol eller så. Men vad innebär det för ditt liv att samhället inte är anpassat för funktionshindrade? Ja, det innebär bland annat att jag måste planera hela tiden och tänka efter före, eftersom våra politiker inte har klarat av att göra det än, liksom, trots många lagar om tillgänglighet och så. Sen så innebär ju det att jag har stängs ute från samhället, och att jag måste... till exempel måste jag ha personlig assistent många gånger på grund av att det är otillgängligt, helt enkelt. Men tycker du att man kan kräva att samhället ska vara helt anpassat efter funktionshindrade? Absolut, därför att jag är ju jag ska ju kunna vara medborgare på lika villkor som alla andra, så att det är en självklarhet för mig. Men för några år sedan så var du med och kedjade fast vid några lokalbussar i Stockholm tillsammans med några andra. Vad ville ni uppnå med det? Ja, dels det man uppnår med det är ju att man visar på den otillgänglighet på ett otroligt bra sätt, därför att jag utsätter ju allmänheten för samma sak som jag själv är utsatt för, och då tar det bara några sekunder innan man fattar mitt problem, liksom. Och sen så är det ju också så att det blir en blåslampa i häcken på politikerna, därför att och då har jag också använt massmedia som ett maktmedel, därför att gör man en olaglig aktion så kommer det alltid i massmedierna, och sen så sätter det igång en debatt som gör att mitt och alla mina funktionshindrades vänners problem kommer liksom upp i ljuset, och sen så skyndar man på processen. Förra året så var Sari reporter på tv-programmet CP-magasinet som sändes i Sveriges Television. Ni ska få se en bit av ett inslag som hon gjorde där. Det här är jag i en färdtjänstbil. Det här är han som kör. Det kanske verkar lyxigt att få åka taxi till jobbet. Men jag vill inte åka taxi. Jag vill göra som alla andra. Och alla andra åker spårvagn. Då tycker ni synd om mig, för jag är CP. Men det är inte det som är problemet. Jag vill fortsätta vara CP. Jag vill vara CP och åka spårvagn. Jag är CP. Tror du att jag vill vara det? Nej, självfallet inte. Eller varför då? Jo, det vill jag. Okej. Okay. Jävla femman. Jävla femman. Jävla spårvagn. Kan man få vara CP och åka spårvagn? Kan man det idag
i Sverige 2004. Ja, kan man det? Nej, det kan man inte. Och det är faktiskt en skandal, därför att det kom en lag i Sverige när jag var 6 år gammal 1979 som säger att man ska handikappanpassa kollektivtrafiken, och det har man inte gjort. Idag är jag 32 och jag väntar fortfarande. Men du, jag skulle tro att de flesta tänker att de inte skulle vilja vara CP-skadade. Men i det här inslaget säger du att du vill vara det. Varför? Varför skulle jag inte? Alltså jag är bra ändå. Jag är inte min CP-skada. Jag är personen Sari och jag är bra. Och sen CP-skadan har ju bara gjort mig till en klokare och mer insiktsfull person. Så på kuppen, så vad ska jag vara ledsen över? Det finns inget att vara ledsen över. Men du, i programmet här, CP-magasinet, så drev ni väldigt mycket med fördomar mot funktionshindrade. Vad ville ni uppnå med det? Alltså humor och allvar funkar uppenbarligen för att få folk att se saker och att få folk att förstå att vi är helt normala människor. Och så att det var mest det vi ville uppnå, att vi är precis som alla andra, men på grund av funktionshindret så ställs vi utanför, och det är fel. Och vi lyckades visa att vi ställs utanför, och vi lyckades göra det med humor, och det funkar. Vi vann ju Stora journalistpriset. Men du, det är ju väldigt tydligt att du är funktionshindrad eftersom du sitter i rullstol. Påverkar det hur du bemöts av andra människor, upplever du själv? Ja, det påverkar. Alltså, har jag med mig min personliga assistent så verkar ganska många tro att jag har med mig min personliga assistent för att jag inte kan tänka själv. Och sen så börjar de prata om mig i andra eller tredje person och fråga min assistent vad hon vill ha och sådana saker. Och sen så, ja, alltså folk verkar inte riktigt veta hur de ska bemöta mig liksom. Men det, alltså saken är att ansvaret ligger ju inte bara hos andra människor hela tiden. Jag kan ju också underlätta i ett bemötande genom att säga, om jag till exempel behöver hjälp så kan jag aktivt tala om hur jag vill ha hjälp. Och liksom, om jag är trevlig och positiv och liksom möter människor på ett bra sätt, så blir ju också det ett sätt att avdramatisera liksom, för den som kanske inte har sett såna som mig. Liksom. Men det är många som tror att du är mindre begåvad helt enkelt. Ja, alltså det är klart att det finns människor som tror det, och det är någonting sånt som man får kämpa med som funktionshindrad hela tiden, att jag måste hela tiden bevisa mycket, mycket, mycket mer än andra, att jag duger och jag är bra och jag kan och jag liksom och så. Så att ja. Men du har också sagt att det är många som tycker synd om dig. Är det synd om dig? Nej, verkligen inte. Det är, alltså, varför skulle det vara det? Alltså, det är om mig, det är att jag är diskriminerad och jag är förtryckt för att jag har ett samhälle som inte kan möta mig som den, alltså, som den medborgare som jag faktiskt är. Och alltså, det handlar inte om att det är synd om mig. Och vad vinner jag på att andra tycker synd om mig? Absolut ingenting. Vad vinner jag på att tycka synd om mig själv? Absolut ingenting. Men vad är det som har gjort det så stark att du orkar tänka på det här sättet? Dels så tror jag att i min barndom så hade jag många icke-funktionshindrade vänner. Och för dem var det liksom helt fullkomligt naturligt att jag skulle vara med på lika villkor. Och de liksom anpassade sig till att jag kunde vara med när vi lekte och sådär. Och att börja livet så, tror jag, det var bra på något sätt. Men sen så behöver man ju inte titta sig runt speciellt länge för att förstå att
jag är diskriminerad, jag kan inte komma på bussar och jag kan, alltså 50% av Sveriges grundskolor är otillgängliga och sådana saker. Men hur tror du själv att man kan lösa det här problemet att samhället inte är tillgängligt för alla? Ja, man måste ju slåss. Man måste ju slåss helt enkelt för att det ska bli så. Men och det är ju också alltså är man diskriminerad så blir man ju i det här påtvingade utanförskapet så blir man ju tvingad till att bli stark. Alltså är man inte det så blir man det till slut. Du har sagt att du har en dröm om att åka till Sydafrika. Vad är det som lockar dig med det landet? Ja, någon gång ska jag åka dit där för att jag vill... Ja, Sydafrika är ett intressant land men sen, och de har framförallt en intressant historia. Och jag vill åka dit bland annat för att träffa ANC. Kvinnoorganisationer och allt möjligt. Liksom. Jag är intresserad av mänskliga rättigheter. Men ANC vill jag träffa för att jag vill prata om civil olydnad och alltså den medborgarrättskampen. För att jag kan identifiera mig med de svartas kamp i USA och i syd. Tack så hemskt mycket för att du kom hit, Sari Nyqvist. Tack. Helena. Ja, nu ska vi prata om dagens EU-toppmöte. För så här såg det ut när EU-toppolitikerna samlades i Bryssel för att diskutera det som har kallats den största krisen i unionens historia. Och frågan är om krisen beror på att Europas ledare har misslyckats med att berätta vad de vill med EU. Eller om de har glömt att fråga den europeiska befolkningen vad de vill ha för ett sorts Europa. Och nu har vi bjudit in en liten haverikommission här. Och ni två är politiska rådgivare kan man säga. Carl Thalén, du har tidigare arbetat med Nej till EMU-kampanjen. Och du, Birgitta Ed, har jobbat för ja-sidan. Om ni två nu fanns med på det här toppmötet idag och satt där och skulle få möjlighet att viska något konkret råd i örat på Blair och Persson och de andra. Vad skulle du ge för råd, Birgitta? Ja, jag tror faktiskt att jag skulle viska en enda sak. Jag skulle säga ansök om ett friår, tror jag att jag skulle säga. Okej, vad menar du med det? Jag menar att jag tror faktiskt att de här politiska ledarna just nu behöver väldigt mycket eftertanke, reflektion. Och också få möjligheten att fundera igenom sitt eget Europa-engagemang och vad det är för ett Europa de lever i. Därför att jag tycker att jag ser att de inte riktigt befinner sig i det Europa som jag lever i. Och då tror jag att den här eftertanken, reflektionen, friåret, det skulle jag vilja ge dem som råd just nu. Carl, vad säger du? Jag skulle nog vilja be dem att lyssna noggrannare på EUs medborgare. Det finns ett hopp och en tro att genomföra visioner som kan ge vissa politiska skygglappar ibland där man inte riktigt ser och förstår vad medborgarna tycker och tänker. Det finns en del exempel på det, så att lyssna skulle nog vara det stora rådet. Mm. Nu finns den här krisen. Vad har EU-ledarna gjort för fel? Jag tror i första hand att det felet kan man nog hitta. Dels är det lång tid tillbaka vi kan hitta det, och det har vi sett i Sverige och det har vi sett i många andra länder. Och jag tror de felen kan man kanske se framförallt i den debatt som pågick i Sveriges riksdag igår snarare än på EU-toppmötet. Det vill säga, det var en partiledardebatt igår som ska handla om viktiga framtidsfrågor för Sverige. Och jag tror inte, jag såg inte hela, men Europa kanske nämndes ett par gånger under hela den debatten. På samma sätt var det en partiledardebatt för några veckor sedan, någon månad sedan, mellan Göran Persson och Fredrik Reinfeldt. Och det var exakt samma sak. Där nämndes inte Europa. Där satt jag till och med och klockade och konstaterade att det fanns ju inte ens med. Och det är ju därför, är man en politisk ledare, visst Carl, jag tycker man ska lyssna, men politisk ledarskap handlar faktiskt också om att berätta vad man vill. Och prata om det alltid om det är viktigt. Och därför blir jag mer bekymrad egentligen nästan över partiledardebatten än över toppmötet. Så att det är här hemma och i alla andra europeiska länder som problemet ligger. Håller du med om att det här är det de har gjort fel? Delvis. Jag tror att visionerna finns. Visionerna har funnits sedan 50-talet. Man har planerat långsiktigt och de flesta delar visionerna. Utan det handlar nog om att man långsiktigt måste försöka komma i kontakt med medborgarna. Man har skapat en klyfta som ligger brett över
partigränserna över en, med en vi och dem-känsla. Det har kommit lite till en maktens arrogans. Våra ledare är till för att leda och lyssna. Och idag tror jag att man har lett lite för mycket. Inte känt av temperaturen. Men då, om man hade lyssnat, vad hade det gjort för skillnad, tror du? Jag tror dels det hade sett annorlunda ut. Framförallt om man tittar på hur de lyssnade innan i Frankrike. Där Dominique Moss ur franska internationella, deras internationella institut för politik var i Sverige och pratade med de svenska ledarna. Och det här definitivt sa att det blir ett ja i Frankrike. De skulle skjuta sig i foten, de flesta fransmän tror det. Och han också sa att han trodde på ett lågt valdeltagande och att fransmännen skulle vara lika okunniga och utbildade som spanjorerna. Bara det tyder på med ett högt valdeltagande och en hög kunskap om fransmännen tyder på att man inte har lyssnat ordentligt. Det som kunde varit annorlunda kunde vi ha förmodligen sett en annan typ av konstitution. Mm. Vad hade visionerna gjort för skillnad, tror du? Ja, men politik handlar ju om att beskriva en vilja och en framtid och ett engagemang, tycker jag. För mig gör det. Och då tror jag att om vi pratar om det oftare, Sverige har stora problem. Hur hänger det ihop med den här konstitutionen? Hur hänger det ihop med frågor som handlar om Europas framtid? Så man måste ju koppla ihop de här och koppla hem de här frågorna till svenskarnas och till fransmännen och till holländarnas vardag. Mm. Och jag tror egentligen att problemet kanske ligger i att vi har politiker idag som inte alls är europeer. Jag tror inte alls att de är europeer. Europas fäder, de var europeer. De hade levt i andra världskrig. De visste vad det handlade om. Göran Persson är grabb från Vingåker. Fredrik Reinfeldt är en grabb från Täby. Så de är inte europeer. De ser ett snävt svenskt nationalistiskt perspektiv, och det är deras uppgift, tycker de. Men hur ska vi då få något engagemang? Ja, men kommer vi någonsin att få engagemang för Europafrågorna? Ja, men jag tror det, därför att jag tror att många i en ung generation idag är faktiskt europeer. De har till skillnad från Göran Persson och mig och andra fått chansen att plugga utomlands. Det är många som använder Europa på ett helt annat sätt idag än vad man gjorde för 20-25 år sedan. Mm. Så jag tror det, för vi hör ihop på ett helt annat sätt idag än vad vi gjorde för 25 år sedan. Mm. Och det är snarare ett problem på nationell nivå att våra svenska politiker är så fasligt svenska och så lite internationella. Mm. Vad tror du? Får vi jag håller med om det. Dels att det har varit extremt lite debatt och utbildning om konstitutionen. Det har märkt väldigt lite. Framförallt utbildning. Sen kan man tycka att de politiker som har försökt utbilda om konstitutionen kanske inte haft den kunskapen de borde själva. Och jag håller med Birgitta om det, att de svenska politikerna är väldigt svenska och väldigt lite europeer. Om vi återgår till toppmötet. Nu har man sagt, nu lägger man det här på is. Vad innebär det? Vad kommer hända med grundlagsförslaget, tror du? Ja, alltså det är klart att just nu kan man inte göra någonting annat än att lägga det på is. Man har haft folkomröstningar där folk har sagt nej. Sen vet vi väldigt lite ännu så länge vad man har sagt nej till. Frågan ställdes om konstitutionen och man svarade nej. Vad som kommer att hända, det är ju fullständigt självklart beslut att säga att nu får vi vänta. Mm. Men det är klart att Europa befinner sig i en svår kris. Mm. Så är det. Mm. Och därför tycker jag reflektion, man måste få ta tid på sig. Det har blivit ett bakslag. Nu måste man faktiskt få andas och tänka, vad gör vi istället? Vad tror du, Karlsson, vill att man ska lyssna mer på människor? Tror du det finns någon möjlighet att börja om från början och göra ett helt nytt förslag? Ja, absolut. Det finns, du skulle kunna ta 3 år och konkret börja från början med förutsättning att säga att vi ska skapa en konstitution som kan röstas igenom i alla länder. Det kan vara det konkreta rådet att börja med. Men precis som Birgitta säger, nu, det är ett nej. Det har varit ett nej sedan Frankrike sa nej. Holland hade redan påbörjat sin process och ville väl slutföra den. Men den stora krisen tror jag ligger i schismen just nu i England och Frankrike. Hörrni, till sist skulle jag bara vilja fråga lite snabbt. Alltså, kan det här, om man nu skjuter på den här frågan, kan det bli en valfråga i Sverige 2006? På ett sätt och vis hoppas jag att Europafrågorna blir en valfråga, och det här kan vara en viktig del av det. Vad tror du? Ja, absolut. Mm. Då får vi se om det blir så. Tack så jättemycket för att ni var med. Och har du synpunkter kring EU-krisen så kan du gå in och diskutera och debattera det på svt.se/opinion. Det är en gammal konflikt, den mellan samerna och markägarna i Härjedalen.
och det är en strid som handlar om själva kärnan i den samiska kulturen, renskötseln. Men den handlar också om två rättigheter, markägarens rättigheter och samernas rätt att av gammal hävd gå ner med renarna från fjället till vinterbetet i skogslandet. Men i Härjedalen har den rätten nu försvunnit. Förra året avgjorde Högsta domstolen den 8 år långa rättstvisten till samernas nackdel. Och den rättstolkningen sprider sig nu som en kedjereaktion över landet. Flera liknande domar har fallit och andra är på gång i Dalarna, Västerbotten och Norrbotten. Det finns 51 samebyar i Sverige. Och samernas rättigheter att bedriva renskötsel omfattar en tredjedel av landets yta. Regeringens försök att medla har hittills misslyckats. Och i Härjedalen är läget akut sedan markägarna med stöd av domen i Högsta domstolen förbjudit rena på sina marker från och med nu i vår. Ja, att samerna håller på att förlora rätten till vinterbete för sina renar, det är ett exempel på att Sverige diskriminerar ursprungsbefolkningen samerna. Smsa in era frågor och åsikter och ikväll så smsar ni till Helena. Vi har redan börjat få in sms här, och om du vill skicka så skriver du Helena mellanslag och så skriver du meddelandet som du vill skicka, och numret är 72211, och så vill vi väldigt gärna ha en signatur också. Den här markstriden här i dalen håller på att sprida sig över landet, och fram till idag har Tossåsens sameby i Jämtland stått inför rätta i tingsrätten i Östersund, och det har handlat om är alltså om samerna har rätt till vinterbete för sina renar nere i skogslandet. Olof T. Johansson tillhör Tossåsens sameby och han har själv företrätt samebyn i rätten. Idag höll han sin slutplädering. Så förra veckan åkte jag för att träffa honom uppe i Oviksfjällen i Jämtland där han har sina renar på sommarbete. Ser du de här Klövsjöfjället, dalgången ner mot Rätan, Röjan. Jag har mina renar på vintern och det är de markerna nu som vi sitter i tingsrätten och håller på att förlora. Du, nu sitter vi i utkanten av Tossåsens sameby och har renar som springer lite här och var omkring oss. Vad betyder renar och det här renskötande livet för dig? Det är det som är mitt liv. Den tid jag tillbringar i rättssalar och på möten och så vidare, det är inte mitt liv. Det är det här som är mitt liv. Att vara ute på fjället med renarna på sommaren och i skogen på vintern, det är mitt liv. Sen hur långt tillbaka bedriver din familj renskötsel? Ja, så länge som vi har lyckats hitta igen någon dokumentation så är jag 8:e generationen renskötare. Och det är en ganska lång, kontinuerlig tid. Mm. Den här striden då som pågår mellan markägare och renskötare, vad betyder den för dig? Vad handlar det om? Ja, den betyder... Det betyder egentligen om jag och kommande generationer ska kunna fortsätta med renskötsel i det här området eller inte. För utan tillgång till vinterbete, då finns det inga förutsättningar för renskötsel här. Och med de priser som och de andra krav som markägare har ställt i Härjedalen på vad det skulle kosta att arrendera betet, så kan inte vi betala det. Det finns inga möjligheter. Det finns inte de summorna i renskötseln. Men nu företräder du din sameby i rätten. Hur känns det? Det känns tragiskt. Det känns hemskt. Men ändå så känns det att jag måste göra det. Och anledningen till att jag gör det är att samebyn har helt enkelt inte råd att anlita någon jurist. Och att bara lägga sig i processen, det ska inte heller kännas bra. För att vi har ett ansvar för barna
och för kommande generationer att ändå vi ska kunna se dem i ögonen och säga att vi gjorde allt vi kunde. Och om det då inte räckte, ja, då är det så. Men vi ska åtminstone göra allt vi kan. Men du sitter ju där i rättssalen och vet att ni förmodligen kommer att förlora eftersom renägarna förlorar de andra rättegångarna. Är det här ansvaret som driver dig då, eller? Ja. Och den här envisheten, segheten som finns hos samerna, att inte ge upp. Men vad tror du då? Hur ser framtiden ut för rennäringen? Jag brukar vara optimistisk och säga att vi ska klara av det, vi ska klara av allt. Oavsett vad som händer med omställningar i samhället och skogsbrukets utveckling, vattenregleringar, Tjernobyl-effekten och sånt. Vi biter ihop och ser till att vi klarar av det, men det här vet ju 17 om vi klarar av alltså. För det ligger utanför våran möjlighet att själva klara av det. Och ytterst så handlar det om att det måste till politiska beslut. Den här frågan kan inte lösas mellan renägare och markägare. Den kan inte lösas av domstolar. Utan det här är ett politiskt beslut. På samma vis som politiker runt om i världen har varit tvungna att ta politisk ställning i frågor rörande ursprungsfolk. Jag tänker då på både Kanada, jag tänker på Nya Zeeland, Australien till exempel. Vad tror du själv om du får fortsätta vara frisk? Är du renskötare om 15 år? Jag hade hoppats det, men som det ser ut idag, då är jag tveksam. Just nu är alltså problemen för samerna allra störst i Härjedalen, där de har förlorat sedvanerätten att ha sina renar på vinterbete nere i skogslandet. Karl-Erik Mårtensson, du har skrivit under ett sånt här papper där du förbjuder renbete på dina marker i Härjedalen. Mm. Varför har du gjort det? Ja, därför att vi måste få ett... det måste hända någonting. Det måste ske någonting i den här tvisten. Sen att de har förlorat renbetet är inte sant, för de kan inte förlora det de aldrig har haft. Men vad är problemet för dig med att ha renar på dina marker? Det är skador på skogsplanteringar och det är skador på äldre skog. Inte skador direkt, men jag får en kortare vegetationsperiod där renarna trampar i äldre skog. Kärlen går djupare, skogen växer sämre. Men ni har ju nyttjat samma marker under lång, lång tid. Vad är det som gör att det här har blivit en rättsprocess just nu? Ja, just nu, det är en följd av att det är en 100-årig diskussion eller tvist detta. Mer än 100 år. Och det nådde väl sin höjdpunkt under Tjernobyl när det blev väldig oordning. Och vi såg att nu måste vi ha en lösning på det här. Beskriv problemen. Ja, vi får alltså skogsplanteringar, söndertrampade, små plantor som är så här kärlade. Vad händer om man får in en renhjord där? Den förstör alltså en plantering. Och tidigare var det så att vi fick till svar att ni får tåla en viss skada. Ni får precis som älgen, att ni får tåla en viss skada utav ren. Vi måste helt enkelt ha det här reglerat. Vi måste veta hur det är. Mm. Odd Willenfelt, nu är det alltså ett par hundra skogsägare som förbjuder renar på sina marker i Härjedalen. Vad innebär det här för din sameby? Rent konkret så betyder det att vi är under det värsta hotet eller sedan 1650. Markägarna har ju till och från sedan 1650 provat att jaga oss ifrån Härjedalen. Och det är först nu, 2005-2004, modern svensk tid, de har lyckats något sånär. Händer inget drastiskt då från riksdag och regering så är vi nog illa ute. Mm. Nu ska vi komma ihåg att det här gäller alltså 20% av Härjedalens mark. 80% är tillåten till renbete. 20% är privata som det här gäller. Men kommer det att bli problem för er att
att hitta vinterbete för renarna? Nej, vi har ju vinterbete, så problemet är ju inte det. Problemet är ju markägarna som säger nej. Så vinterbete finns det ju. Mm. Och vi kommer ju vara tvungna att använda det, även om det finns en dom emot oss. Men fortfarande så jag säger att det är 20% som säger nej och vill ha en lösning avtalsvägen. Det är 20% utav Härjedals marker. 80% har ni rätt att vara på, eller hur? Det här är ju inte bara en vinterbeteskonflikt, utan vi har ju konflikten även på sommarbetesmarker där frågan är precis lika illa. Så att jag ser det här i ett större perspektiv. Det här handlar ju om den här konflikten, att de vill helt enkelt inte ha oss där. Rune Berglund, du kommer från Härjedalen och har ju kunnat följa den här konflikten på nära håll. Hur ser du på konflikten? Jag tycker att det är väldigt olyckligt att det har blivit så här, för att jag ser ju samerna som en viktig del utav Härjedalen. Det tillhör ju Härjedalens kulturella identitet. Och när vi då har hamnat i den här situationen så tycker jag det är viktigt att man försöker att komma fram till en lösning på det här problemet. För att ett problem är det ju. Men hur allvarlig är situationen, uppfattar du det? Ja, den är allvarlig. Därför att om inte man har renbete så har man ju i princip fått en form av näringsförbud. Och det blir ett mycket märkligt näringsförbud ur den synvinkeln att samerna har ju också en speciallag som ger dem rätt till renskötsel. Det är väldigt roligt att höra att det är myndigheterna som säger att det ska lösas. Jag anser att det är deras fel att den här situationen har uppstått genom att de gång på gång har utlovat mer och mer renantal, större och större renjordar, och sagt att det är renbete i hela Härjedalen. Det är bara att ta för sig, trots svåra processer. Mattias Oren, kan du beskriva här, alltså, hur kan det komma sig att det finns två grupper som har rättigheter på samma mark? Det här går ju långt tillbaka. Det är ju så att under väldigt lång tid så accepterade ju Sverige samernas rättigheter till land, även alltså direkt äganderätt till land. Men under en period, 1800-talet, bara kanske 1700-talet, så ökade ju intresset i Sverige för de här områdena. Plus att det smög sig in vad man har kallat socialdarwinistiska läror. Och med stöd av dem då, och det intresse man hade för de här områdena, så sa Sverige mer eller mindre upp de rättigheter som man tidigare hade erkänt. Och i den renbeteslag som kom 1886 så sades det rakt ut att samerna inte hade någon rätt till land. Men man skulle ändå fortsättningsvis få bedriva renskötsel på de här områdena. Den rätten har varit väldigt svår att hävda just med på grund av det här tankesättet att samer inte har någon rätt till land. Den sätter sig i domstolar, den sätter sig i myndigheter och så vidare. Att samerna inte har någon rättigheter som man tidigare erkände. Och det är därför vi står med det här problemet idag. Vi har två grupper som ska använda samma landområde. Men när det kommer till domstolar, när det kommer till myndigheter, då får samerna alltid vika. För att det här, även om de här lärorna som existerade i runt förra sekelskiftet nu inte existerar, så den politiken som Sverige antog då, den har inte ändrats. Det har inte skett någon egentlig förändring i Sveriges syn i direkt policy vad det gäller samiska landrättigheter och rätt till naturresurser. Ja, hur det ser ut i Norrland i övrigt vet jag inte, men i Härjedalen vet jag att där har alltså i stort sett alla renskötande familjer kommit inflyttande. Det senaste hur, bara... Hur kan du säga något? Vi tar många familjer. Ta Vilka är 1915. Många? Men det är en familj och det är två familjer. Ta Valkanpää som flyttade in bara för... Ja, det är tre av 40, 50, 200 kanske. Jag tror att det är ganska klart att det har funnits renskötsel, och det är väl ingen under väldigt lång tid i Härjedalen. Och någonstans måste de här renarna ha betat. Alltså renen går ju ner i skogen på vintern, det är ju ett faktum. Så jag menar att den här domen... om vi tar det här om det som det omtvistade området. Mm. Så det är säkert så att någonstans här och någonstans här så har det inte varit traditionellt vinterbete. Men att det inte skulle ha varit i hela det här området, det är helt omöjligt. Någonstans måste ju renarna ha varit. Vi ska ju komma ihåg antalet renar som då från början fanns. Det kanske var en tiondel av vad idag det är.
Men är det det som är problemet, menar du, att antalet renar har ökat i antal? Ja, i och för sig är det det. Det är klart att eftersom de har fått större och större renjorda så måste det vara mer och mer bete. Helt givet. Ja, det är också så, och det är ju inte markägarsidans fel. Det är ju inte bara den här tvisten som ställer till det för renskötarna, utan det är ju ökad exploatering av områden, skogsavverkningar, vägetableringar, skidbackar och så vidare. Och sen har vi haft en gränsstängning också till Norge. Så genom Sveriges förfarande på andra sätt så har man ju minskat de totala betesområdena väldigt, väldigt kraftigt. Så det är inte alls säkert så att det är renjordarna som har ökat, utan det är betesmarkerna som har blivit färre. Ja, helt klart är det renjordarna som har ökat. Antalet kan vi ju belägga genom att titta i renlängder. Men, ja, tittar man men i renlängder om man läser, så är ju renantalet lika stort idag som på 1880-talet. Då fanns det bondrenar som var den största delen av renjordarna i Härjedalen tillhörde markägande bönder. Men den som vill ha sanningen om detta så rekommenderar jag att läs domen ifrån hovrätten. Där finns det alltså redovisat. Vi ska ta och släppa in tittarna i den här diskussionen, Helena. Mm. Det är flera personer som gör liknelser mellan samerna och indianerna. Till exempel skriver en person svagt utav Sverige att inte erkänna att de har egna indianer, alltså samer, i sitt så kallade Sverige. Och signaturen AS skriver, tryck inte bort samerna som folk gjorde med indianerna. Karl-Erik Mortensson, kan du förstå den här liknelsen mellan indianerna? Nej, det gör jag inte. Definitivt inte. Vi kan diskutera urbefolkning också. Det finns alltså arkeologiska utgrävningar för 500 år bakom Kristus, tror jag, i fråga om samekultur. Det finns sydskandinaviska utgrävningar här inne i Norrland 6000 år före Kristus. Vem som var först kan man ju diskutera. Vad har det för betydelse rent juridiskt? Det är det här som tvistas hela tiden. Vem var först? Det är det som är det stora problemet, förstår jag. Nej, det tycker jag inte. Alltså, Rune, vad säger du om det? Ja, alltså, vi har ju en situation där vi har två parter som ska använda samma mark. Och då finns det ju bara en sak att göra, och det är att försöka komma överens om hur den marken ska användas. Och det är väldigt viktigt att båda parter intar den ställningen nu framgent. Annars så vet man ju inte var det slutar. Att man kommer igång och förhandlar, att man kommer överens om hur renbetet ska fungera och hittar ett sätt att reglera eventuella skador och så vidare. Det är så det måste bli. Regeringen har ju redan försökt efter domen med att hjälpa till. Regeringen har lagt 3 miljoner kronor på förhandlingar. Och nu är regeringen beredd att överväga igen att gå in och hjälpa till. Förhandlingarna har inte kommit någon vart, kan man ju säga. Nej, de strandade. Pengarna tog ju slut innan det var klart. Mm. Och nu är regeringen beredd att överväga och gå in igen. Därför att för regering och riksdag är det här oerhört viktigt med tanke på det arbete vi har framför oss med ren. Men tar regeringen sitt ansvar i den här frågan, tycker du? Ja, regeringen kommer att göra det. De kommer att göra det? Ja. De har inte gjort det? Ja, det har de ju gjort då, för att man har ju försökt att hjälpa till i en förhandling som egentligen är ju en partsförhandling. Så har regeringen ändå varit inne och hjälpt till. Och nu försöker regeringen igen för att lösa den här tvisten. Från markägarsidan är vi beredda att släppa till avtal, men jag tror inte att det är pengar i avtalsförhandlingar som är det viktiga, utan det är ju pengar i skadeersättningar, pengar i ett arrende och så vidare. Det är ju där det viktiga finns. Jag ska säga det viktiga här, jag vill gå tillbaka till tittarnas fråga. Att samerna är Sveriges urfolk, det har Sverige erkänt, och det har FN slagit fast också. Sen får Mårtensson och andra markägare att tycka vad de vill om den saken. Vad det här handlar om i grunden är ju att Sverige inte för en politik som respekterar samernas ställning som Sveriges urfolk. Inte respekterar samernas rättigheter till land. Det här är ju inte en fråga bara för i Härjedalen, utan det sprider sig som sagt till andra delar. Vi har 3 samebyar i Västerbotten och 2 i Norrbotten, och så hade vi Tossås som sagt. Så det sprider sig över hela Sverige. Och jag är rädd att det kommer att gå på samma sätt i de här domarna, i de rättegångarna. Därför att du har en bevisregel.
i Sverige vad det gäller där som då tillämpades det här målet, där det är upp till samerna att visa att man varit på de här områdena. Och där dessutom domstolen letar efter dokument, faktiska lämningar och så vidare, som varken den samiska kulturen är huvudsakligen muntlig, om man försöker lämna en plats utan spår. Så det blir helt omöjligt för samer att styrka sin närvaro i de områdena. Vi ska släppa in tittarna igen. Ja, flera personer är inne på att samerna borde kunna betala för sig och köpa sig den här rätten. En skriver här, de får väl helt enkelt betala för sig som alla andra om de vill utnyttja någon annans resurser. Signaturen Anders skriver, om samerna gjorde rätt för sig och reglerade skadorna som renarna orsakar vore det en sak, men att driva näring när staten betalar, det är enkelt. Odd Willenfeldt. Odd får svara på den frågan. Det vi pratar om först, det är ju det här avtalet som markägarna har lagt fram. Det är ju helt uteslutet att någon same överhuvudtaget ska skriva på ett sånt avtal. Så det är ju rena livegenskapen. Och sen säger man då från regeringspartiet att det är vi själva som ska lösa det här i förhandlingar, men de villkoren är ju helt omöjliga. Ja, men snälla du, vill lägga fram dessutom, ett avtalsförslag som är dessutom förslag. Så är det ju också så här, det är ju staten som har orsakat den här konflikten, ja, och därför är det ju också de som ska stå för fiolerna. Vem som betalar det? Vems ansvar tycker du att det är att den här frågan får en lösning? Ja, jag tycker det är definitivt statens ansvar. Jag skulle vilja säga till svar på den frågan, tittarna, att det är inte säkert att det, jag menar ju att det är samernas resurser från början. Jag menar, det här är samiska områden som har konfiskerats under en tid av kolonisation. Så att kräva att man i därtill ska betala för att använda sina traditionella områden, det tycker jag långt ifrån självklart. Och jag vill återkomma till det där med, för jag tror att staten måste, man måste gå in, för det har man gjort i Norge. Man har haft exakt samma situation i Norge, började i södra delen av Norge med ett antal mål, precis den här typen av processer där samerna förlorade. Jag vill gå vidare. Jag skulle vilja fråga dig, Rune. Sverige har ju fortfarande inte ratificerat ILO-konventionen. Vad beror det på? Alltså en konvention som ska se till att ursprungsfolkens rätt skyddas. Nej, det beror på att det har varit oklarheter. Och nu fick vi ju den här utredningen, Hörgrenska utredningen, som kom 1999. Och den ligger ju fortfarande obearbetad på grund av att Hörgren i den utredningen föreslog att en gränsdragningskommission skulle tillsättas. Och den arbetar ju nu och ska vara klar till årsskiftet. Samtidigt ska också utredningen om jakten och fisket vara klar. Och det innebär alltså att då har vi ett antal utredningar och vi har ILO-konventionen. Och nu måste vi tyvärr avsluta. Det är mycket arbete som återstår, kan man konstatera. Ja, jag tror att det ska, för att få en modern samlagstiftning. Tack för att ni kom hit allihop. Tack. Nästa vecka har det gått ganska precis ett halvår sedan tsunamin svepte in över kustremsorna i bland annat Thailand. Vi träffar Leif Andersson, en av alla de som ägnat en stor del av sin tid sedan dess åt det svåra arbetet att identifiera döda människor. Men vi ska också prata om livet. Vi kommer att diskutera om det är rätt att med hjälp av genteknik skräddarsy barn så att de får precis rätt stamceller för att kunna bota sjuka syskon. Frågan är helt enkelt hur mycket man ska manipulera med våra gener. Men det blir alltså mer om det nästa vecka. Nu tackar vi för oss. Hej. Hej då.